Regionsamverkan Sydsverige är en ideell förening som samlar regionerna Blekinge, Halland, Jönköpings län, Kalmar län, Kronoberg och Skåne. Tillsammans utgör vi en dynamisk bas för kulturell och regional utveckling. Det finns en kraft, vilja och kunskap i Sydsverige att utveckla kulturområdet i nära samverkan med staten genom att dra nytta av respektive regions styrkor och skapa hållbara strukturer för samverkan. Både breddar vi och fördjupar kulturutbudet för såväl de professionella kulturskaparna som invånarna och besökarna som tar del av kulturen i Sydsverige. För den professionella dansens räkning i södra Sverige så har det hänt otroligt mycket på de senaste åren. Det finns stora möjligheter när man går samman för att stärka strukturer, se till att vår publik i våra regioner får ta del av mer dans genom att det spelas mycket mer föreställningar och att det vi producerar får spelas fler gånger. Premiärafton av Djurens karneval i Falkenberg 2020 var en hisnande upplevelse för oss som satt i salongen som hade varit med på hela den resan som hade varit i över 3 års tid. Vi var jättenervösa, men när ridån gick ner så var vi jublande glada och tyckte det var en helt otrolig upplevelse som vi tillsammans hade gjort för barn i hela vår södra region. Och alla har ju dratt sitt strå till stacken. Det är någon som har stått för attributen och någon för scenografin och någon för kostymerna, produktionen på ett ställe. Och sen så satte vi allt ihop tillsammans i Falkenberg under 2 intensiva veckor på slutet. Det sydsvenska samarbetet har inneburit oerhört stora möjligheter för alla 6 regioner att utvecklas både utefter varje regions egna förutsättningar men också att arbeta med frågorna i ett gemensamt sammanhang som en enad sydsvensk röst. Och det gäller både liksom med operativa insatser och aktiviteter men också genom kunskaps- och erfarenhetsutbyten som är precis lika viktigt. Inom det sydsvenska samarbetet så har vi samfinansierat nya talangutvecklingsinsatser i samband med Svenska Filminstitutet Talent Award-stöd. Och där har varje region har skapat ett talangprogram utifrån sin regions förutsättningar, men med samfinansiering från Regionsamverkan Sydsverige. Vilket är ett väldigt bra exempel på hur man kan jobba tillsammans men ändå efter den egna regionens förutsättningar. Talangprogrammet ger mig chansen till att skapa mina idéer och göra dem till verklighet helt enkelt. Lite klyschigt, men det är ju så det funkar. Så att vi får ju helt enkelt med det här programmet, talangprogrammet, så får vi möjligheten att gå från idé till färdig produkt. Och däremellan så är det ju alla våra intressen och alla våra idéer som bara bygger upp till något som vi kan vara stolta över. Det som är så bra med det här projektet är ju att det skapas ju av unga och för unga. Visst, vi har ju pedagoger och ledare som kan hjälpa oss, men det är ju våra idéer. Så att det blir ungas tankar och ungas engagemang som blir en film. Jag tycker ju först och främst det är väldigt mycket kontakter. Ja, det är ju verkligen. Man får träffa så många människor som tycker om att skapa film både framför och bakom kamera. Vänner för livet till och med kanske. Sen så är det ju det här, man får jättemycket erfarenhet. Som man då inte bara behöver använda i film. Man får ju väldigt mycket och man får ju ha kul först och främst. Alltså det är ju så kul att syssla med film. Östra Biennalen är en verksamhet vars mål är att barn och unga ska ha möjlighet att möta samtida konst och få en konstupplevelse. Att Västra Biennalen 2021 fick verka i hela Sydsverige betydde väldigt mycket. För aktörerna så
innebär det att man hamnar i ett stort nätverk med likasinnade och oliksinnade. Så att man har möjlighet att träffas och utbyta erfarenheter och idéer. Man får möjlighet att påverka hur binalen ser ut. Vi är starka tillsammans och att vi kan dra nytta av varandras erfarenheter och kunskap. Och bästa binalen går ut på att försöka hitta metoder att göra konsten tillgänglig för barn och unga. Och det gör man ju tillsammans med konstnärerna. En del av det sydsvenska samarbetet, alltså bild- och formområdet inom regionsamverkan Sydsverige, så har jag fått många nya kollegor inom bild- och formområdet inom alla olika fält. Men jag har fått ett gediget nätverk, ett etablerat nätverk där vi kan jobba strategiskt och vi kan arbeta kortsiktigt i snabba aktioner tillsammans. Vi kan agera med samma röst. Jag kan representera andra. Andra kan representera mig gentemot den nationella nivån eller gentemot mindre aktörer. Och jag har också fått en stor kunskap om vad det finns för några resurser och expertis. Och vi pratar om att vi har fått ett välfungerande ekosystem för konsten där små och stora aktörer kuggar i varandra. För kulturskaparna, för konstnärerna, för konstkritikerna och olika aktörer så har det inneburit en större synlighet. Det har också såklart inneburit uppdrag till konstnärer. Både att vi har gett uppdrag till konstnärer att göra olika saker, program, workshops, föreläsningar och så vidare. Men det har också inneburit att aktörer ute i små kommuner också blir medvetna om att vi kan hyra in konstnärer. Vilket på något vis ser till att alla har kunskap om varandra. Hur hyr man in en konstnär till exempel? Hur skriver man ett avtal? Sådana små och stora saker. Allt fler konstområden samverkar i södra Sverige. Och samarbetet med staten utvecklas mer och mer. Regionsamverkan Sydsverige gör Sydsverige än mer dynamiskt och öppet med internationell lyskraft. Ett gränslöst Sydsverige tillgängligt för alla. För ett enat Sydsverige skapar ett starkt kultursverige.